Att köpa lägenhet. Hej och varmt välkommen. Idag får vi lyssna på ett samtal mellan Sara, som funderar på att köpa sin första bostad i Sverige, och Anna, en erfaren mäklare. Sara har många frågor om hur det fungerar i Sverige och vad hon behöver tänka på som köpare. Anna kommer att guida henne genom de viktigaste stegen, från lånelöfte till dolda kostnader och vad man ska titta efter i en lägenhet. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Hej! Välkommen in. Du måste vara Sara. Ja, precis. Sara heter jag. Tack så mycket. Trevligt att träffas. Ta en plats. Så, du är intresserad av att köpa din första bostad här i Sverige. Har jag förstått det rätt? Ja, precis. Det stämmer. Jag har funderat på det länge nu, men det känns som en djungel. Jag vet inte riktigt var jag ska börja eller vad som är viktigt att tänka på. Det är ju så annorlunda mot hur det funkar i mitt hemland. Jag förstår dig. Många upplever det så. Men vi tar det lugnt och går igenom allt. Först och främst, har du varit i kontakt med någon bank för ett lånelöfte? Lånelöfte? Vad är det? Ett lånelöfte är som ett preliminärt besked från banken om hur mycket du får låna. Det är jätteviktigt att ha det klart innan du börjar titta på lägenheter på allvar. Annars kan du missa chansen när det dyker upp något du gillar. Det visar också säljaren att du är en seriös köpare. Aha, så det är första steget alltså. Vad mer måste jag tänka på som köpare? Som köpare är det ditt ansvar att undersöka lägenheten noggrant. Även om vi mäklare lämnar information så är det du som har undersökningsplikt. Det betyder att du ska kolla efter fel och brister. Ta med dig någon som är kunnig, kanske en vän eller en besiktningsman när du går på visning. Fråga mycket. Undersökningsplikt, okej. Det låter ju lite läskigt om man missar något. Ingen fara. Därför är det bra att du pratar med mig nu. Sen är det ju bra att fundera över vad du egentligen letar efter. Vad har du för förväntningar på din nya bostad? Hur många rum? Var vill du bo någonstans? Vilken typ av område? Jag vill bo nära tunnelbanan, det är viktigt. Och jag behöver minst 2 rum. En lugn gata vore skönt, men ändå med affärer och sånt i närheten. En balkong vore en dröm, men inget krav. Just det. Något annat som är viktigt är ju föreningens ekonomi. När du köper en bostadsrätt blir du medlem i en bostadsrättsförening. Du betalar en månadsavgift till föreningen som täcker kostnader som värme, vatten, sophämtning och lån som föreningen har. Det är jätteviktigt att kolla att föreningen är stabil och inte har för stora skulder. Vi kan hjälpa dig med att få fram information om föreningen. Månadsavgift, okej. Och hur är det med andra kostnader utöver köpeskillingen? Det är ju en hel del pengar man pröjsar. Absolut. Utöver själva priset för lägenheten tillkommer det några startkostnader. Du har lagfartskostnad om det är en fastighet, det är inte aktuellt för bostadsrätt. Och pantbrevskostnad om du tar lån och behöver nya pantbrev. Sen tillkommer en avgift till Transportstyrelsen för att registrera dig som ägare och ibland en liten uppläggningsavgift från banken för lånet. Räkna med runt 1-2% av köpeskillingen för de här initiala kostnaderna. Oj, det var mer än jag trodde. Och sen månadsavgiften. Hur funkar det med räntan på bolånet? Är den fast eller rörlig?
Det kan du välja med banken. Rörlig ränta följer marknaden så den kan gå upp och ner. Fast ränta ligger på samma nivå under en bestämd period, till exempel 3 eller 5 år. Många väljer en mix för att sprida risken. Det är något du måste diskutera noga med din bankkontakt. Okej, så jag behöver 1. Ett lånelöfte. 2. Undersöka lägenheten noga. 3. Kolla föreningens ekonomi. Och 4. Räkna med extra kostnader utöver köpeskillingen. Och sen att jag vet vad jag vill ha. Såklart. Exakt. Du har fattat galoppen. Och det är just därför vi finns här. När du har lånelöftet klart och en klar bild av vad du söker kan vi börja titta på objekt som passar dina önskemål och förutsättningar. Du vill alltså ha en 2:a eller kanske en mindre 3:a, nära tunnelbanan i ett lugnt område med service och gärna med balkong. Och du vill ha koll på både initiala kostnader och månadskostnaden. Precis. Det känns mycket klarare nu. Tack så hemskt mycket, Anna. Det här har varit till stor hjälp. Ingen orsak, Sara. Det är därför jag är här. Nu vet du vad som gäller för att komma igång. När du har pratat med banken och känner dig redo, hör av dig så tar vi nästa steg. Lite till. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Hej! Välkommen in. Du måste vara Sara. Ja, precis. Sara heter jag. Tack så mycket. Trevligt att träffas. Ta en plats. Så, du är intresserad av att köpa din första bostad här i Sverige. Har jag förstått det rätt? Ja, precis. Det stämmer. Jag har funderat på det länge nu, men det känns som en djungel. Jag vet inte riktigt var jag ska börja eller vad som är viktigt att tänka på. Det är ju så annorlunda mot hur det funkar i mitt hemland. Jag förstår dig. Många upplever det så. Men vi tar det lugnt och går igenom allt. Först och främst, har du varit i kontakt med någon bank för ett lånelöfte? Lånelöfte? Vad är det? Ett lånelöfte är som ett preliminärt besked från banken om hur mycket du får låna. Det är jätteviktigt att ha det klart innan du börjar titta på lägenheter på allvar. Annars kan du missa chansen när det dyker upp något du gillar. Det visar också säljaren att du är en seriös köpare. Aha, så det är första steget alltså. Vad mer måste jag tänka på som köpare? Som köpare är det ditt ansvar att undersöka lägenheten noggrant. Även om vi mäklare lämnar information så är det du som har undersökningsplikt. Det betyder att du ska kolla efter fel och brister. Ta med dig någon som är kunnig, kanske en vän eller en besiktningsman när du går på visning. Fråga mycket. Undersökningsplikt, okej. Det låter ju lite läskigt om man missar något. Ingen fara. Därför är det bra att du pratar med mig nu. Sen är det ju bra att fundera över vad du egentligen letar efter. Vad har du för förväntningar på din nya bostad? Hur många rum? Var vill du bo någonstans? Vilken typ av område? Jag vill bo nära tunnelbanan, det är viktigt. Och jag behöver minst 2 rum. En lugn gata vore skönt, men ändå med affärer och sånt i närheten. En balkong vore en dröm, men inget krav. Just det. Något annat som är viktigt är ju föreningens ekonomi. När du köper en bostadsrätt blir du medlem i en bostadsrättsförening. Du betalar en månadsavgift till föreningen som täcker kostnader som värme, vatten, sophämtning och lån som föreningen har. Det är jätteviktigt att kolla att föreningen är stabil och inte har för stora skulder.
Vi kan hjälpa dig med att få fram information om föreningen. Månadsavgift, okej. Och hur är det med andra kostnader utöver köpeskillingen? Det är ju en hel del pengar man pröjsar. Absolut. Utöver själva priset för lägenheten tillkommer det några startkostnader. Du har lagfartskostnad om det är en fastighet, det är inte aktuellt för bostadsrätt. Och pantbrevskostnad om du tar lån och behöver nya pantbrev. Sen tillkommer en avgift till Transportstyrelsen för att registrera dig som ägare och ibland en liten uppläggningsavgift från banken för lånet. Räkna med runt 1-2% av köpeskillingen för de här initiala kostnaderna. Oj, det var mer än jag trodde. Och sen månadsavgiften. Hur funkar det med räntan på bolånet? Är den fast eller rörlig? Det kan du välja med banken. Rörlig ränta följer marknaden så den kan gå upp och ner. Fast ränta ligger på samma nivå under en bestämd period, till exempel 3 eller 5 år. Många väljer en mix för att sprida risken. Det är något du måste diskutera noga med din bankkontakt. Okej, så jag behöver 1. Ett lånelöfte. 2. Undersöka lägenheten noga. 3. Kolla föreningens ekonomi. Och 4. Räkna med extra kostnader utöver köpeskillingen. Och sen att jag vet vad jag vill ha. Såklart. Exakt. Du har fattat galoppen. Och det är just därför vi finns här. När du har lånelöftet klart och en klar bild av vad du söker kan vi börja titta på objekt som passar dina önskemål och förutsättningar. Du vill alltså ha en 2:a eller kanske en mindre 3:a, nära tunnelbanan, i ett lugnt område med service och gärna med balkong. Och du vill ha koll på både initiala kostnader och månadskostnaden. Precis. Det känns mycket klarare nu. Tack så hemskt mycket, Anna. Det här har varit till stor hjälp. Ingen orsak, Sara. Det är därför jag är här. Nu vet du vad som gäller för att komma igång. När du har pratat med banken och känner dig redo, hör av dig så tar vi nästa steg. Lycka till! Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska.